8 för en funktion f gäller, hur ska jag skriva det? F av x är lika med x upphöjt till 3, så tar vi 3x upphöjt till 2, så tar vi 24x. Så, beräkna f' 0. Ja, vi ska beräkna f' först. Nej, f'x först. Så har vi 3x upphöjt till 2. Om ni förstår inte fortfarande så har vi 3 minus 1. Så har vi negativ 3 multiplicerat med 2. X upphöjt till 2 minus 1. Så tar vi med 24. Och sen x upphöjt till 1 så tar vi med 1. Så har vi 3x upphöjt till 2. Så tar vi med 6x. Så tar vi med 24. Nu, f' 0. Så har vi 3 multiplicerat med 0, så tar vi 6 multiplicerat med 0, så tar vi 24. Så ser ni att vi har bara negativ 24. Sen vi skulle lösa också f'x är lika med 0, det vill säga den här är lika med 0. Så om jag har 3x upphöjt till 2, dividerar med 6x, så tar jag med 24, är lika med 0. Dividerar i båda led med 3, så får jag x upphöjt till 2, så tar jag med 2x, så tar jag med 8, är lika med 0. Ser jag att jag har 4 och 2. Och negativ 4 och 2 i alla fall, får jag. Jag kommer att få är 4 och negativ 2. PQ-formeln. Så har vi negativ 2, dividerar med 2. Därmed så tar jag med negativ 2 dividerat med 2 i kvadrat. Subtraherar med negativ 8. Så har vi 1. Därmed subtraherar med 9 är det. Det här blir 1 så blir plus 8 där. Så har vi 1 plus minus 3. Då så. Så har vi x är lika med 1 plus 3. X av 1. Är lika med 4 som jag har sagt. X av 2 är lika med 1 så tar jag med 3 är lika med negativ 2. Men man kan faktorisera också här som jag har sett redan. X av 3 så tar jag med 4. X är därmed 2. Sen löser man. Får man positiv 4 och negativ 2. Men jag ska inte gå djupare än det. Därför det inte ingår i eran. Vad heter det? Kurs.